Vi ska nu titta på hur man får fram största och minsta värdet i en andraradsfunktion. Och då kommer vi att ta fram nollställen, symmetrilinje, största och minsta värde. Om vi tittar på den här, när vi har x upphöjt till 2 minus 6x plus 8, då får vi fram nollställena genom att sätta y lika med 0, för det är där den här då funktionen skär x-axeln. Och då tar vi halva den här framför x, alltså med ombyttecken, då får vi 3 plus minus roten ur 3 upphöjt till 2 minus 8, alltså med PQ-formen. Och då har vi 3 plus minus 1. Och den här är symmetrilinjens ekvation, för den här ligger mitt emellan nollstället. Det ena nollstället är 3 plus 1, alltså 4. Det andra nollstället är 3 minus 1, som är 2. Och det här då, som sagt, kallar man för symmetrilinjens ekvation. Jag tänkte att jag kan rita den här då funktionen i algebra. Så att då, när jag kan ta så att den syns i rutan, då skriver jag i här f av x är lika med x upphöjt till 2 minus 6x plus 8. Så. Där kom den. Då ser vi att nollställen är 2 och 4 och mitt emellan den så har vi symmetrilinjens ekvation x är lika med 3. Och skriver vi in den här, då ser vi att den här delar grafen i två stycken lika stora delar. Då ska vi se. Och sen så får vi då det minsta, funktionens minsta värde. Det får vi om vi sätter in x-värdet för symmetrilinjens ekvation i funktionen. Så om vi sätter in x som 3 här, så får vi ut då 3 upphöjt till 2 minus 6 gånger 3 plus 8. Då får vi minus 1, så det är det minsta värdet. Så den här funktionen, den har alltså då minsta värdet y minus 1 och minimipunkten är 3 minus 1 och den ser vi här. Det är den här punkten där y är minus 1 och den ligger mitt emellan nollställena. Vill vi hitta det minsta värdet på algebra, då kan vi skriva min och sen skriver vi funktion från till. Var ska den söka? Ja, vår funktion heter f och vi kan söka mellan 2 och 4, för vi ser ju att vi har minsta värdet emellan de här två. 2 och 4. Och då får vi att här är minsta värdet. Det är y är minus 1 och x är lika med 3. Om vi nu tittar på våran funktion och sen f av x, det är x kvadrat minus 6x plus 8. Om vi skulle skapa en annan funktion då vi multiplicerar f av x med 2, då ser vi att g av x då, den kommer att ha samma nollställen och samma symmetrilinje. Men minsta värdet kommer i det här fallet att bli minus 2. Så multiplicerar jag en funktion med ett tal så har jag fortfarande samma nollställen och samma symmetrilinje. Då ska vi sammanfatta det här då. Och en andraradsfunktion då, som man kan skriva som y är ax upphöjt till 2 plus bx plus c, har ett största eller minsta värde och det ligger på den här symmetrilinjen. Symmetrilinjen ligger mitt emellan punkter med samma y-värde, till exempel nollställen. Och då den här ekvationen skrivs om på, vi sätter den lika med 0 och då får vi x kvadrat plus px plus q. Så kan vi lösa det med pq-formen och då är symmetrilinjens ekvation minus p delat på 2. Så vi behöver egentligen inte lösa, få ut rötterna för att veta symmetrilinjen. Vi ska titta på ett exempel. Då har vi eran bok Matte 5000 på uppgift 2317 och då är frågan är det max eller min. Och då tittar vi framför x upp till 2 har vi en 1 och det är positivt. Så den här är positiv och då är det en minimipunkt för den kan bli hur stor som helst. Då ska vi se, sen ska vi ha funktionens nollställen. Nollställen.
Då sätter vi den då lika med 0, sätter vi y lika med 0. Och då bestämmer vi det med hjälp av PQ-formen. Halva 6 är 3, vi byter tecken så vi får 3 plus minus roten ur 3 uppbytt i 2 minus 5. Och då får vi 3 plus minus, då får vi 9 minus 5. Det blir roten ur 4. Så x är 3 plus minus 2. Och då är ena lösningen 3 plus 2, 5. Och den andra är 3 minus 2, alltså 1. Och då har vi ju symmetrilinjens ekvation här, den är 3. Ange grafens symmetrilinje är frågan på C. Och då ser vi att symmetrilinjen är x är lika med 3. På D, vilka koordinater har vertex? Och då sätter vi in 3 i funktionen för att få reda på y-värdet. Så y blir 3 upphöjt till 2 minus 6 gånger 3 plus 5. Då får vi 9 minus 18 plus 5. Det blir minus 9 plus 5, alltså minus 4. Så på det blir svar 3 minus 4. Det är vertex, det är vändpunkten då. Vilket är funktionens största respektive minsta värde? Största, det saknas för att den kan bli hur stor som helst. Minsta, ja, det är y-koordinaten i vertex, alltså minus 4. Och kontrollera genom att rita grafen. Och då skriver vi helt enkelt in y är lika med x uppe till 2 minus 6x plus 5. Och då får vi våran graf här och då ser vi att nollställena är 1 och 5. Symmetrilinjen den är x är lika med 3. Om vi skriver x är lika med 3 ser vi att den delar funktionen i två lika delar. Största värde den saknas ju då. Minsta värde är minus 4. Vi ska titta på 2320 i matte 5000 på sidan 108. Och då så har vi den här grafen till andra grads funktionen y är lika med 2 plus 4x minus 6 upp till 2. Vi ska ange koordinaterna för p och m och q. Om vi tittar på p så ser vi att det är x 0. Så att då sätter vi in x som 0. Då får vi att y är 2 plus 4 gånger 0 minus 0 uppe till 2. Då får vi helt enkelt 2. Så punkten p den är lika med 0, 2. Punkten m det är ju då våra maximipunkt. Eftersom m är maximipunkt så ska vi ha reda på symmetrilinjens ekvation. Och för att få det då sätter vi den här funktionen till 0. Och då så sätter vi den till 0 och sen så gör vi PQ. Men innan PQ så delar vi allting på minus 1 så att vi ska få en positiv framför x2. Då ser vi att symmetrilinjens ekvation är 2 och då ger den det största värdet. Så att x lika med 2 har vi här i m och då sätter vi in det i y. Och då räknar vi ut att y blir 6. Så den här punkten den är 2, 6. Så det är m. Sen har vi q kvar och q ser vi att den ligger på samma höjd som p. Så den måste ha samma y-värde. Så y-värdet måste vara 2. Sen är det så här att q ligger lika långt ifrån symmetrilinjen som p. Och p hade x-koordinaten 0 så den var 2 steg ifrån m som hade x 2. Den här q är 2 steg ifrån m så den måste ha x-värdet 4. Så att q då är 4, 2. Jag sätter punkt för den här inspelningen och nästa gång kommer vi kolla på tillämpningar.